Okej, okay. Sprang utav bara 17 men blev ändå tagen. Taskigt. Trodde inte att det skulle gå. Vi oss för våfflorna. Så ska vi ta oss förbi kakorna här då. Donutsen. Oh shit. Shit, shit, shit. Nu kom jag ihåg stenen. Okej. Okay. Nästa parti. Gud, kliar. Första skjuter, ingen av de andra. Yes, nu får jag tillbaka. Får jag blomma? Nej, jag får löv. Okej. Okay. Jag vill ha blomma ju. Hur ska man klara det där utan att bli tagen där? Det undrar jag. Bowser! Helvete, nu blev jag liten. Ja, han kan skjuta rakt igen. Jag klarade det. Thank you. But our princess is in another castle. Just kidding. Ja, duh. Du står ju mitt framför mig.